God dagens. Idag ska vi öppna ingen mindre än Charlotte Tilburys julkalender. Och vi ska testa, kanske inte allt, men så mycket som möjligt av sminket här i. I och med att vi ska först öppna den och sen sminka oss, så ska jag vara så snabb som möjligt idag. För att annars blir den här videon 100 år lång. Jag har testat saker från Charlotte Tilbury innan. Tre saker. 1. Hollywood Flawless Filter. 2. Det fasta pudret. Och 3. Det kanske bara var det. Jag kommer inte riktigt ihåg mer om det var något annat. Och det var jättemånga år sedan. Och jag minns inte vad jag tyckte. Och jag hade en helt annan preferens när det kom ett smink då än vad jag har nu. Så att jag ser det här som, ja, att jag är en riktig newbie när det kommer Charlotte Tilbury. Så det ska bli sjukt spännande. Låt oss sätta igång. Jag kommer inte visa kalendern upp med den. Men det är 12 luckor. Och jag antar att jag går uppifrån och ner. Jag antar att det största är här i. Jag vill inte se. Men vi gör så. Vi går härifrån. Och så jobbar vi oss neråt. Let's go. Okej, första luckan. Man har sånt här lite trevligt papper i. Det här är en läppprodukt. Det är deras Walk of No Shame. Är det läppglans? Är det ett liquid lipstick? Det ser ut som att vara ett väldigt högpigmenterat läppglans. Luktar väldigt myntigt, så undrar om inte det är lite plumpigt kanske också. Någonting mer. Nej, det står inte något mer. Jag har ingen proffs på det här produkten. Men det känns som ett high pigmented lip gloss. Så det var nummer 1. Det ställer vi där bort sen. Sen går vi till nummer 2. Här har vi deras Magic Serum. Den här ska jag absolut testa idag. I en mini. Så ser den ut. De gör ju hudvård också. Men jag är lite sådär. Alltså när det kommer ett sminkmärke som även släpper hudvård så är jag oftast lite skeptisk. Men den luktade väldigt fräscht. Den luktade, om jag ska vara helt ärlig, en del eteriska oljor. Och det gillar inte min hud. Men jag kan inte, jag vet inte vad ingrediensen är, så jag kan inte styrka att det är eteriska oljor i. Men vad är det här? Jaha, man kan öppna den här uppe. Okej, sorry, jag upptäckte det nu. May all your beauty dreams come true. Men det är tomt. Okej. Okay. Cool. Nummer 3. Hank är med. Han vill också hjälpa till. Du kan hjälpa mamma. Snälla. Jag tycker du kan gå och lägga dig. Är någonting långt? Det här är deras Beauty Light Wand. I färgen Spotlight. Jag är lite osäker på om det här är en bronzer eller highlighter. Men det står highlighter på den. Men det känns som att den kommer vara ganska mörk, eller? Vi testar lite på handen. Det här. Tycker man, eller? Eller ser man så här? Men gud. Det känns som att den här kommer kunna. Det känns som att den här eventuellt exploderar. Aha! Okej, okay. Det står on off, man måste vrida liksom. Okej, okay. Nu då. Okej, okay, det här är en highlighter. Eller? Ja, ah, det är en highlighter. Oj. Den är så väldigt fin och alltså väldigt mycket ut som en sån typ av highlighter som jag gillar. Alltså så här lite mer svettig än någonting annat. Uff. Den här ser vi fram emot. Också en mini. Det verkar vara 3 minisar hittills. Här har vi deras Magic Lip Oil. Den ser dock ut att vara i en full storlek. Den kan vi testa nu lika gärna. Det luktar vanilj. Lip conditioner by day. Lip mask by night. Okej. Okay. Så jag tror att det där var kanske vår första full storlek. Såklart. Jag är inte så bra på det här. Det här är ju Maggan proffs på. Nej, det är henne ni ska följa om ni vill veta allt om julkalendrar. Det här är deras Pillow Talk Push-Up Lashes i Super Black. Så det är en mini mascara.
Cool. Det är typ platt här på ena sidan och sen. Interesting. Nice att vi får en mascara. Det var nummer 5. Kör vi nummer 6. Och är det läpparna? Please say this. Det är det. I färgen Hot Gossip. Den här ser ut att vara min typ av färg. Det är den övre alltså. Verkar matcha väldigt bra med läppglanset. Och det är också mini tror jag. För det här är inte en full storlek på en penna. Den var ju rimligtvis vara längre. Men ja, hittills tror jag att alla är minis. Utom en. Och det är nog läppoljan. Oklart. Här har vi en ögonpenna, också en mini, men en ganska stor mini tycker jag ändå. Det här är deras Rock and Roll Iconic Liquid Eye Pencil i brun. Oj, vad fin. Väldigt kall, mörkbrun. Barbarella Brown heter färgen. Mycket nice. Då har vi nummer 8. En borste. Tycker jag är lite tråkigt, men okej. Kan väl kanske vara behövligt för många av de andra luckorna, men det ser ut som typ en stippling brush. Alltså det är lite svårt att, jag kanske kan använda den här till bronsen, eller till highlighten, nej men det vill jag använda fingrarna till. Det är lite svårt när borsten är så korta, i och för sig ansiktsborstar är lättare, men ögonborsten måste vara lite längre för man ska kunna hålla den bra. Men okej, okay. I'm not mad. Då är vi på 9 va? Oh, här har vi en full size. Glowing Gen läppstift. Det är det här. Det här var en väldigt fin färg. Det här ska vi köra med. Förlåt, den är längst ner där. Med läpparna tror jag. Kan se lite tantigt ut på mig. Tror jag. Men otroligt fin förpackning. Kör vi nummer 9. Nej, jag har fått den. Jag har tagit nummer 9, det var den. Nummer 10. Då har vi bara 3 luckor kvar. Tycker nu har varit ganska snabb. En blusher. Okej. Okay. Ska vi se. Då vet jag i alla fall hur man öppnar upp den här. Så. Ja, de har i alla fall liksom matchat läpp och rouge väldigt, väldigt bra. Alla läppprodukter är liksom i samma typ av ton. Alla läpp och rougen var lite mer rosa kanske, men det var jättefint. Det var färgen Pillow Talk. Okej, okay, 2 kvar. 11. Oh, deras Magic Cream. Så då kan vi testa både serum och kräm. Tänker jag. I en mini också. Alltså jag vet inte vad den här. Helt ärligt, jag har inte kollat upp vad den kostade. Så jag kan inte riktigt avgöra om den är värd pengarna. Men ni kan ju kolla upp priset. Jag kan lägga in det här någonstans. Och så kan jag avgöra själva. Men det är ju mycket minis i. Men vi tar den sista då. Nummer 12. Det här är deras Airbrush Flawless Setting Spray. Och den här har jag hört otroligt mycket om. Folk på TikTok är galna i den här. Varför? Jag antar att det är så party all night, stay all day. Så tydligen ska den förlänga. Vad färsar det låter. Förlänga långvarigheten på sminket. Så den ska vi ju givetvis också då testa idag. Sen kommer jag inte göra något lång, alltså test på hur långt länge sminket håller. Förlåt. Men kul! Det här gillar jag. Och det här är ju någon, måste ju vara någon form av travel size. Det här kan inte vara full size. 34 ml. Så då har vi egentligen, alltså jag tror att det bara är 2 full size produkter och det är nog läppoljan och läppstiftet. Men jag gillar ju minis, I'm not mad at it, för jag reser ju en del, eller såhär, inom Sverige liksom. Hem till Göteborg och upp i Stockholm och så att jag tycker det är ganska nice. Och det, alltså det var ju, förlåt vi pratade ju aldrig om hur fin den här är. Man skulle kunna ha det som ett smyckeskrin tycker jag. Den här ska jag behålla, faktiskt. Okej, så det vi har är alltså läppprodukter, highlighter, rouge, mascara. Så det vi behöver är bas, bronzer, vi behöver alltså foundation, concealer, bronzer.
Ja. Det är det vi behöver idag. Så jag ska hämta det. Och sen ska vi sätta igång. Okej, så jag gör mina bryn jättefort med Brow Game Cosmetics Instant Lift Brow Wax. För att jag fick ingen brynprodukt, eller hur? Nej. Bra. Då börjar vi med serum och kräm då. Eller hur? Ja. Så det här är alltså deras Magic Serum i Crystal Elixir. Och jag har gjort min hudvård i morse innan jag gick ut med Hank. Så då körde jag lite. Ja. Det kommer ta 100 år om jag ska droppa en liten droppe per gång. Nej, men så då körde jag lite liksom fuktserum, kräm och solskydd. Så ser det ut. Väldigt mjölkigt. Det luktar väldigt fräscht. Fräsch hudvård. Som jag sa innan, lite eterisk olja, men jag kan skriva in här om det innehåller eterisk olja eller inte, det är bra att veta. Jag använder ju generellt inte hudvård med eterisk olja för att min hud gillar inte det. Jag får typ utslag och finnar och sånt. Men just nu så har jag en ganska bra prov med min hud och jag tror att det är för en av mina Paula's Choice-produkter som jag använder just nu. Som jag kan prata om, det i en favoritvideo. Anyways, den här kändes väldigt återfuktande, måste jag säga. En sak som jag hatar med återfuktande typ serum och toner sånt ibland är att de typ direkt sjunker in och bara alltså försvinner från huden. Jag vill ändå känna lite efteråt att det finns någon känsla av fukt på huden. Det ska inte kännas klibbigt, men det gör det inte. Utan det känns fuktigt bra. Alltså hudvård kan jag uppenbarligen inte utvärdera i den här videon, men jag kommer ju att ge ett första intryck. Och första intrycket var att det kändes bra. Jag kände typ att jag fick lite en sorts glow i huden. Så då kör vi deras Magic Cream, som är en sån här otroligt hypad produkt. Folk swear by it. Och eftersom jag inte vill peta mina fingrar i, så ska jag försöka få upp lite med locket här bara. Ja, det lyckades jag ändå ganska bra med. Jag kommer ta ganska mycket av den här, för jag är ganska så torr i huden. Så jag tänker att vi kör på. Så där. Den känns ganska tjock. Bara så här när jag plockar ut den. Upp den i konsistensen. Lyxig också. Oj, oj, oj. Ja, men den här kändes bra. Jag ska låta den sjunka in lite, så ska ni få höra vad jag har för första intryck. Ja, samma sak här. Jag gillar att det känns att huden är kvar på. Jag gillar att det känns att hudvården känns på huden efter man har applicerat den. Och det gör den absolut. Jag känner mig väldigt... Det känns som att det här var väldigt bra skin prep faktiskt. De här två gillar jag bara två. Förutom att jag inte vet om det finns eteriska oljor i serumet. Finns det då gillar jag inte. Jag personligen tycker inte det är värt det. Okej. Okay. Nu har jag alltså kört hudvården. Och nu är det smink. Så jag tänkte göra bas. Jag kommer att applicera Fenty Skin Tint i nummer 9, använder alltid, och Isadoras No Compromise Concealer i 5NW. Det här är mina go-tos, jag använder dem jättemycket på senare tid. Så låt mig applicera dem och så fortsätter vi med Charlotte Tilbury sminket. Okej, hörni, så jag har foundation och concealer på mig nu. Och jag måste bara säga att jag valde den här basen för att jag använt den så otroligt mycket på senare tid. Alltså både foundation och concealer. Så jag kände att om jag kör någonting, någon annan skin prep under, så kommer jag liksom se skillnaden för hur min hud ser ut. Och jag måste säga att den här krämen tror jag gjorde väldigt, väldigt stor skillnad. Alltså skin tinten är ändå liksom en hudliknande produkt, den ska inte vara glow på något sätt. Och hur den ser så sjukt plumpad ut. Så att som första intryck, utan att veta liksom hur bra sminket håller under dagen, så måste jag säga att ja, framförallt tror jag krämen är sjukt nice. Väldigt, väldigt fin. Så i och med att vi inte fick med en bronzer, så kommer jag att använda en annan snabbt. Jag kommer inte filma det heller, men jag kommer använda mig av Beauty Acts stick bronzer i färgen Beach Breeze. Och jag återkommer när jag applicerat den helt enkelt. Jag kör en kräm, för att jag kommer köra en kräm highlighter och en kräm rouge. Så då tänker jag att jag vill inte liksom köra en puder bronzer nu och sen gå in med kräm, för då kommer jag bara lyfta all
puderprodukt, och då kommer det inte bli ett bra resultat. Så att använd kräm med kräm och puder med puder. Eller eventuellt använd krämprodukter i alla lager först och sen använd puder på. Men jag kör lite av den här och sen så återkommer jag. Jag har inte köpt den här krämbronsen på väldigt, väldigt länge, och jag undrar varför, för att den är otroligt fin. Ett fin nyans på min hud. Nu hörni, då ska vi köpa rouge. Sen ska vi köpa highlighter. Läppoljan ska vi inte använda. Sen köra läppstiftet. Då är rouge next. Så det här var alltså Pillow Talk Matte Beauty Blush Wand i färgen Pillow Talk. Bra där, Mats. Så att jag börjar med ganska lite, tänker jag. Har jag stängt den här nu? Så. Så, och sen tar vi bort håret här. Kör lite så. Och sen så tänker jag faktiskt att jag ska testa att använda den här borsten vi fick. Och se hur det blir. Den var väldigt, väldigt försiktig. Som sagt, jag vet inte vad den här är meant to be used for. Men vi testar. Okej. Okay. Alltså ändå pigmenterad, men ändå väldigt så lätt att blanda ut. Alltså på den här sidan där jag har väldigt jämn hudton under, eller just på den ytan när jag applicerar rouget, så blir den väldigt fin. Här blir den lite mer ojämn, men jag tror inte jag fick dit lika mycket produkt heller. Så vi kollar hur fint det blev. Här tar vi lite till, tycker jag. Sen kan vi faktiskt i så fall tona ner det lite med vår beauty blender. Fint. Nej, men den blev jättefin. Det blir inte alls så ojämn. Och den här borsten måste jag säga var väldigt bra. Tar jag lite det som är över och kör. Alltid så här. Jag ska låta den torka ner lite. Sen ska jag bring it back lite med en beauty blender. Jag tycker att den här blev en väldigt, väldigt fin färg. Det här är typ min så här ideal färg för rouge liksom på en daglig basis. Det känns att det liksom, nu har jag ingen naturlig råd, men inte ens sitter jag ju helt, som ni vet, typ gulgrön. Men om jag hade rådnat naturligt, så tänker jag mig att det ser typ så här. Så att det här, like, gilla formulan, gilla färgen, gilla hur lätt den var att blanda ut. Den var jävligt bra. Okej, då kör vi deras Beauty Light Wand i Spotlight. Så det här är deras highlighter alltså. Jag tänker att jag gör lite samma sak, men jag ska ta mycket mindre. Eller jag försöker ta mindre. Har jag öppnat den eller? Jag har typ slutat använda highlighter, det är jättekonstigt. Det känns som att jag får till en så himla bra glow med min bas ändå, typ, så det behövs inte. Men jag ska först blanda ut lite med fingrarna. Sådär, och sen tar jag det som är över och applicerar även. Oj, förlåt, ni såg mig inte, men på tippen av näsan. Vid näsroten. Sådär. Och även, jag tycker om att ha lite i pannan. Det känns som att jag torkade ner fort. Får jag skynda mig här? Oj, vilken sjuk. Okej, ni minns när jag swatchade den på handen så här. Ja, men det här är typ den typen av highlighter som jag tycker om. För den ser typ svettig ut. Den var lite mer än så. Men den var fin. Den var ju absolut inte glittrig på något sätt. Det var bara det att det var mycket. Det ser ut som mycket blött skimmer. Nu känner jag typ att lite av rougen försvann. Så nu vill jag gå tillbaka med rougen igen lite. Så här håller jag alltid på när jag sminkar mig. Jag går in och drar på ytterligare lager liksom. Kan aldrig bara göra en sak. En gång. Ja, men den var fin. Den var fin om en. Kanske lite för stark för mig highlightermässigt, men det är ju liksom till vardags vi pratar nu, lätt, alltså på fest och kväll och speciella event så är det ju jättefin. Som jag sa, det absolut viktigaste för mig med highlighter är att man inte kan se skimmerna, och det gör man absolut inte. De är så fina liksom. Jag tänker att vi kör ögon och sist kör vi läppar, och jag kommer börja med den här Rock and Cold Iconic Liquid Eye Pencil i Barbarella Brown. Och i och med att den heter Rock and Cold, så tänker jag att den ska skapa någon sorts lite rockigt öga. Men vi får se om jag lyckas med det. Så jag kommer liksom att köra någon sorts utblandad eyeliner. Så jag börjar på övre fransraden.
Jag gör en liten vinge. Ut. Så där. Och sen tar jag en borste, en snedställ tror jag. Och det här är Isadoras angled shader. Och så bara går jag in och liksom väldigt lätt blandar ut den här, drar ut den. Går hela vägen in, men jag målar den inte hela vägen in, så jag bara blandar ut den hela vägen in med den snedställda borsten. Sen kör vi även lite här nere. Sen gör jag så här. Och så går jag in i min, alltså mellan fransarna och kör lite tight lining. Lite guanji. Och sen kör vi även vattenlinjen då. Jag gillar att den är så kall brun, för den blir nästan typ lite grå. Innan jag gör andra ögat så måste jag säga att den är otroligt lätt att jobba med. Blandar ut lätt, den har liksom inte torkat ner. Vissa sådana här pennor torkar ner väldigt fort, så man måste jobba väldigt fort. Men jag tycker att man har väldigt mycket med tid på sig. Att liksom göra det här bra. Den känns otroligt krämig, så jag vet inte hur hållbar den är. Men den kanske torkar ner och håller svinlänge. Som sagt, jag kan inte göra något riktigt test på långvarighet eller så. Jag kan inte uttrycka mig om det. Men som jag sa, jag ser färgen, för att den är så kallbrun att den ser nästan lite grå ut. Jag tror att det blir lite för mycket här, så jag tar bort lite på underögat. Mycket bättre. Jag gör andra ögat, sen kommer jag tillbaka och gör lite mascara. Okej, hörni. Jag har böjt mina fransar på det här ögat, så jag tänker att vi börjar där. Det här är alltså deras Pillow Talk Push Up Lashes i Super Black. Och jag kör helt enkelt igång och applicerar den här. Okej, den var fin. Jag tyckte att den kanske, alltså jag gillar ju när man skarar, när man applicerar i botten, och så ser man ganska mycket produkter. Men sen ju längre ut det kommer fransen, desto mer naturlig blir den. Jag känner att här är det liksom mycket produkt hela vägen ut. Så att det kan bara vara dålig applicering av just det här ögat, så låt mig göra andra. Det här ögat blir mycket mer så som jag tycker om att mina fransar blir. Den var jättefin. Som ett första intryck så är det inte min favoritmaskara, men jag kommer fortsätta använda den och uppdatera er om vad jag tycker. Väldigt speciell borste. Jag tror inte jag gillar så mycket att den var platt på ena sidan, det var inte min grej. Men ögat blev ju mycket fint, eller vad tycker ni? Känner mig så nöjd, känner mig väldigt glammy glam. Då kör vi läpp. Och vi har tre läppprodukter förutom läppoljan då som vi ska testa. Först och främst deras Lip Cheat Lip Liner Crayon i Hot Gossip. Så låt oss börja med den. Formulan är otrolig, jättemjuk, trevlig, känns inte så mycket på läpparna, men känns som att den kommer sitta ganska bra. Jag gillar den här färgen väldigt mycket. Jag tycker att den passar med resten av looken. Och jag tycker att den känns som min läppfärg, men lite mer definierad. Alltså lite mörkare och lite varmare. Och jag gillar att den var varm. Jag är lite rädd att kunna förstöra det med läppstiftet. Men låt oss göra det ändå, för vi är här för att testa. Så det här är alltså läppstiftet i Glowing Gen. Känns lite mer rosa. Nej, men det var ganska likt. Gav en liten glans också. Gjorde helt alltid inte jättestor skillnad, men jag tycker typ att det var fint. Alltså jag trodde jag skulle känna mig, jag trodde verkligen jag skulle känna mig som en tant. Men det gör jag inte. Jag tycker det är jättefint. Jag tyckte det var finare med bara läpplinen, men jag tycker att det var fint med läppstift också. Så här, lite som ni ser glans liksom. Men nu kör läppglanset också, och det här är alltså i Walk of No Shame. Och det är lite djupare känns som. Mm, väl.
i det här hjärta. Så söt applikator. Okej. Okay. Undrar om det ska vara plumpande. Jag gillar den här läppen väldigt mycket. Jag känner mig så lyxig i den här läppen. Jag är lite rik. Det. Nej. Jag trodde det var alla produkter, men vi har ju faktiskt Airbrush Flawless Setting Spray. Den här skulle jag ju kört när jag hade klart basen, men nu är vi här, så vi avslutar med den. Mm, bra sprayflaska, mjuk. Som jag sa innan, vid första intrycket, älskade doften av sprayen, den är väldigt fräsch. Jag vill ha lite mer rouge innan jag känner mig, ni vet att jag älskar rouge, innan jag känner mig klar. Okej, okay, så vad är mina final thoughts? Hudvården, serumet, jag vet inte om det är rätt stor skillnad, krämen, 10 out of 10. Sen körde vi bas, sen körde vi rouge, jättefin, älskar färgen, verkligen min typ av vardagsfärg, gillade liksom konsistensen, jättefin. Man kunde jobba ut den enkelt liksom, det var inte svårt att jobba överhuvudtaget. Highlighten var fin, kanske lite för mycket för mig dagtid, men kommer absolut använda kvällstid. Ögonprodukterna. Gillar färgen väldigt mycket på ögonpennan, men jag vet inte så mycket mer om resten. Den var lätt jobbad, men det finns många ögonpennor som är fina, så att det var inget unikt, men den var fin. Mascaran, den ser väldigt fin ut, fransarna håller sig uppe än så länge, men inte min typ av applikator. Gillar man en sån applikator så kommer man nog gilla mascaran, för formulan var, känns väldigt fin. Den var otroligt svart och den verkar hålla sig hittills ändå helt okej. Alltså det finns ju mascara där mina fransar trillar ner direkt, och det har ju de inte gjort som ni kan se. Så det ser fina ut. Och sen då läppprodukterna. Alla är 10 av 10. Jag vet inte om de ska vara för, liksom det här läppglanset ska vara förstorande, men det sticks inte alls. Det känns bara så här mentoligt liksom. Och jag ser ingen skillnad på mina läppar, så jag tror bara att själva doften är mentolig liksom. Men läpparna var jättefin. Alltså den kommer jag kunna använda. Ja, jag kommer använda den helt själv. Läppstift var fint. Alltså, ingenting out of the ordinary. Det gav ju inte så mycket utav läpparna. Men vill man ha lite glans så är läppstiftet bra. Vill man ha mycket glans så kör bara på läppglanset. Jättefint, älskar applikatorn. Och sen då setting sprayen. Gillar doften, gillar hur den sprayar väldigt mjukt. Men vet, kan ju inte avgöra riktigt än om det får sminket att hålla. Innehållet i kalendern överlag. Jättefint, kanske lite tråkigt med så få minis. Nu kommer, som sa, jag vet inte priset, men jag hade kanske hellre betalat lite mer för att få ett par stycken till full size. För det var som sagt bara läppoljan och läppstiftet som är full size. Men också kul att testa, alltså, det är ju lite det julkalender är till för. Så är det inte rimligt pris så har jag ingenting emot minis heller. Jag vet inte om de har gjort det här, men jag skulle kunna tycka att de skulle kunna ha olika versioner av kalendern, för att jag är just nu nästan i mitt blekaste, inte i mitt fullaste blekaste, så jag är en ljus till medium just nu. Så att är du ljus kommer funka, är du ljus till medium, uppenbarligen funka, är du i medium någonstans så kan du få det funka, men mörkare än så funkar ju tyvärr inte de här färgerna för. Så om de har flera olika versioner av kalendern, skitbra, annars, ja, är du som mig så kan du ha den. Och lite mörkare, men annars så är det svårt liksom. Det var nog mina tankar. Det jag gillar det mest av allt då. Man får välja topp 3. Absolut Magic Cream som bas. Sjukt fin. Läpppennan. Sjukt fin. Och jag tror nog råset. Det var mina topp 3. Tack för att ni kollade. Vi ses i nästa video.